Ja, jag heter Ebba. Jag är 16 år och går första året på systemutveckling. Mitt namn är Rashid och jag är 17 år och går i tvåan systemutveckling. Jag valde systemutveckling för att jag vill ha ett brett program där jag får behörighet till väldigt mycket. Men jag ville samtidigt inte jobba så mycket för det. Så jag ville ha det så lätt som möjligt men få behörighet till så mycket som möjligt. Men jag ville samtidigt lära mig programmering och då var det perfekta valet för mig. Ja, systemutveckling fanns inte med i mina planer riktigt. Men när jag väl kom in på det så kände jag att det väcktes intresse hos mig.